Fredrik Skavlan gör sig redo för ytterligare en höst i svenska folkets tv-apparater. Men trots sin mångåriga rutin framför kameran så är han lite pirrig inför premiären. Ju känslan är bra. Den är bra, men den är också nervös. Och det är ju lite konstigt som jag har haft. Det är väl den 23:e. Vänta nu. 23:e säsongen jag sätter igång. Må det vara av den här typen show då. Och men det blir lite lika läskigt varje gång. Vad är det du blir nervös för? Ja, men det är alltså det att göra ett talkshow är ju konsten att försöka förutse det oförutsägbara. För det är ju omöjligt att förutse vad som kommer att hända. Man kan förbereda sig massa och man kan förbereda alla frågorna men inte svaren. Den 45-årige norrmannen har på kort tid blivit en av våra mest älskade programledare. Men själv har han svårt att hitta någon förklaring till varför han blivit så hyllad. Jag tycker verkligen inte att jag tycker inte jag är så bra. Hvis jag ska vara ärlig så tänker jag sånt att nej, men show är bra. Och jag gör den jobben det showet behöver, men jag tycker inte att det är jag som är så bra. Jag tycker att det är det att vi har gjort ett bra redaktionellt förarbete och vi har jobbat väldigt mycket med frågorna. Vi har jobbat så att vi vet att när vi ställer frågor så är det genomtänkt varför vi frågar. I höstens första program möter Skavlan bland annat legendaren Benny Andersson med sonen Ludvig, skådespelaren Rolf Lassgård och dessutom advokaten Geir Lippestad som företräder massmördaren Anders Behring Breivik. Jag har en känsla av att han är en väldigt reflekterad person och att det ska bli intressant. Jag tror han blir en väldigt spännande person eftersom att bli känd med. Det tror jag. Man må ju säga att han har påtagit sig en extremt svår uppgift. Tror du att det kommer bli lite svårare för dig känslomässigt att göra den intervjun med tanke på att det är dina landsmän? Ja, det tror jag. Jag tror också, även om jag var svensk, att jag skulle känna det. Jag tror att jag var på västkusten i Sverige då detta hände. Och för mig så det mest påfallande för mig, det tydligaste för mig var ju också hur mycket vi är broderfolk. Alltså hur mycket svenska folk engagerade sig och de vet ju att jag är norsk, så de kom ju liksom och skulle kramas och stod på dörren och gråt och det var så extremt rörande.